Simon Gevert, första upptaktsträffen, kändes det? Men det var lite pirrigt i början, men nerverna släppte lite sen. Är det du som är biträdande lagkapten nu när Simon Johansson inte kan ställa upp? Jag vet inte, det får du fråga Kalle om. Men det är klart det är kul att vara här och representera VSK, liksom. Det är ärofyllt ändå. Vad tycker du om dagen då? Nej, men jag tycker det var kul. Det har varit spännande att lyssna på alla lag. Det var ett litet minus att vi fick ingen lax till lunchen. Så det var väl lite halv. Det var lite halv minus. Men generellt, alltså, bra, kul att träffa andra lag och tränare och ansikten som är bekanta. Liksom. Mm. Jag klagade lite på Twitter att det inte var sån efterrätt heller. Nej, den har ju kommit här istället, så du får vara snabb nu innan det tar slut. Ja, men då avslutar vi turen så hörs vi senare.